Välkommen Ludde. Tack så mycket. Jag tänkte att vi skulle prata lite om din karriär och lite saker runt omkring den egentligen idag. Och då börjar vi från början. Yes. Hur kom du i kontakt med fotbollen? Morsan säger ju själv och pappa att ända sedan jag kom ut där från magen där så har jag sparkat på en boll. Det brukar många säga, men jag tror faktiskt det var så för mig. Direkt när jag var 1-2 liksom, så hade jag 15 bollar i hemmet som jag bara sprang runt och sparkade på. Och, ja, brukade alltid ha en häck ute på gården där det var liksom taggiga buskar. Och där brukade bollen åka in och så gick den sönder, fick man hämta en ny då. Och gå ut och spela igen. Så det har börjat sådär och det har alltid varit mitt stora intresse. Tillsammans med ishockeyn då, som även jag spelade när jag var yngre. Ja. Jag tänkte på det, hur kom det sig att det var så mycket bollar där? Dina föräldrar, har de också varit aktiva? Ja, min pappa spelar också en hel del fotboll. Mm. Inte på någon hög nivå. Han gillar inte själv när jag pratar om att han spelar på hög nivå. Men ja, då var han i division 1-2. Så att han var ändå helt okej. Och älskade fotboll. Och ja, spelade en del som sagt. Och kollade mycket matcher och så vidare. Och mamma spelade i volleybollanslaget. Så hon har, ja, det är där jag fått talangen ifrån från början. Så det var ändå en sportig familj kan man säga. Och de gillar att göra mycket saker. Åka skidor och spela tennis på semestern och mycket roliga grejer. Så. Och sprida ut bollar i vardagsrummet som man kan snubbla på. Ja, de är nog hyfsat trött på det nu. Så det är rätt skönt att jag flyttar ut. Men det har ändå varit det sedan dag ett känns som. Så ja. Det har alltid funnits det nästan. Ja. Du nämnde att du spelar hockey också och så vidare. Så kom du i kontakt med hockeyn först, fotbollen först eller ja, hur gick det där till? Nej, men det var fotbollen. Det var där allt började. Jag började med att jag spelade på gården och spelade på dagis. Och sen jag blev runt 4 så gick jag upp. Jag kommer från Fridhemsplan, Kungsholmen, och det fanns en klubb som heter Marieberg. Så pappa tog med mig dit upp och frågade om jag kunde få börja, men de var 2 år äldre än mig, de som spelade. Och det var det första laget i den åldern, så jag var lite för liten tyckte de. Och då var det så att pappa ringde Tommy Söderström som då var, ska man säga, ungdomssportchef i BP. Och de hade plats för mig, så när jag var 4,5 så började jag en grupp där med, ja, min pappa. Jag tror var pappa själv som tränade oss just då med den gruppen. Ja. Med 7-8 spelare så spelade jag med 1 år äldre. Så det var så jag kom in från början. Ja. Och sen började du med hockey också då? Precis. Det var faktiskt att på dagis så hade jag en, man har ju alltid någon man leker med, och så var det en tjej där som jag lekte lite med efter dagis några gånger. Och hon hade en storebrorsa som spelade hockey i AIK. Och det tyckte jag var jäkligt coolt, och när jag var hemma såg jag lite grejer. Och på det sättet så sa jag till mamma då att jag vill börja på hockey. Ja. Och tog hon med mig en dag, och ja, sen efter det var jag helt kär i det kan man säga. Ja. Så på den vägen var det. Så var båda de idrotterna parallellt då? Ja, jag tror jag började med hockey i hockeyskolan då, som hette när jag var 5. Ja. Och hur länge höll du på med hockeyn? Jag höll på fram till att jag var 13-14. Ja. Så jag spelade AIK fram till att jag var 13. Så spelade jag sista året i Göta, där det var lite mer, ja, jag kom dit när jag kunde liksom. För det blev för mycket med både hockey och fotboll då. Mm. Men fram till 13 så körde jag parallellt 3-4 dagar i veckan med båda. Ja. Vad var det som gjorde att du valde just fotbollen och att det inte blev hockeyn? Men det var just väl kanske att, för att jag kände själv att jag var lika bra i båda, och det båda var liksom på, ja, jag ville ju verkligen satsa på någonting, och det satsades hårt på bägge delarna. Men jag kände väl att fotboll var snäppet roligare, och intresset var ändå lite större, även om jag tyckte hockey var otroligt kul att spela. Så när jag kom hem och hade ledig tid så kollade jag fotboll på tv, medan jag valde inte hockey utan jag valde att kolla på fotboll. Och det var lite, intresset var lite större, jag tyckte det var lite roligare. Men du var duktig i båda då, som jag förstod? Ja, jag var duktig i båda. Jag tror med min inställning, måste tro på sig själv, att jag hade blivit något i hockeyn också om jag hade valt det. Det tror jag faktiskt. Ja, jag vet måste hur noggrann du är. Ja, så jag tror ändå att det hade kunnat bli något där också. Ja, det är stor chans för det. Men jag höll på med andra idrotter också, för det låter väldigt fulla dagar här. Ja, det blev ju, även fotbollslaget hade, vi startade ett litet innebandylag där vi bara spelade matcher tillsammans. Ja. Så det var en match i veckan på lördagar ibland. Ja. Sen gick det inte alltid man kunde spela, för det var hockeymatch och fotbollsmatch, men på vintern så hade vi det, och sen även till slut i hockeyn så hade vi lite isbandy. För att vi gav lite, man fick lite extra matcher och lite skridskoåkning som är viktig i hockey. Så Just det var ett tag, det var 4 olika saker, men där spelade vi bara matcher också, så det har varit fullt upp, och
Ja, mina föräldrar har, ja, det går inte att förklara hur mycket de har betytt för mig och hur mycket de har kört mig. Det är nog helt galet. Ja. Och jag vet inte, det är säkert många som har gjort samma sak, men det känns som att det är inte mycket som slår det. Nej. Dagarna var helt... Och tänk då att min brorsa också spelade hockey och fotboll. Ja. Lite innebandy här och där. Då. Ja. Det blev mycket köra bil fram och tillbaka. Och från fotbollen direkt till hockeyn och så vidare. Ja. Jag ser ju den här bilden. Jag är ju från Stockholm också, så jag vet ju trafiksituationen och så vidare. Jag kan se köerna och tiderna, ja, och passa och träningar och skjutsa genom stan och så vidare. Mm. Om du beskriver vad du säger att de har betytt väldigt mycket och rent praktiskt förstår jag då. Mm. Men vad har de gett dig mer utöver det praktiska, om du tänker på hur de har stöttat dig? De har gett mig, ja, det går egentligen, det är svårt att beskriva, men de har gett mig liksom, de har gett mig allt. De har, på det sättet de har stöttat mig och supportat mig genom ända sedan jag startade, de har aldrig lagt press på mig. Det har alltid kommit inifrån mig själv, att det är jag som vill gå på träningen. De har aldrig, jag tror det har hänt kanske en gång att jag inte varit sugen på att gå. Mm. Och då gjorde jag inte det, för det bestämmer man ju själv, men de har aldrig pushat mig på något sätt. Och, också, de, på sättet de har uppfostrat mig så har de gjort mig väldigt trygg i mig själv också på något sätt. Och, ja, det har... Hur har de gjort det? Det blev lite nyfiken på. Nej, men de har gett mig otroligt mycket kärlek på alla sätt och vis. Och, I mean, det är i alla fall, jag växte upp med mycket kärlek hemma som har gjort att jag känner mig trygg i mig själv. Och, ja, jag vet vad jag vill på något sätt. Och, ja, jag är inte så bra på att förklara det, men jag känner bara att de har gett mig något väldigt, väldigt bra. Liksom. För mig låter det lite som trygghet att du har fått bestämma inom vissa ramar själv och tagit egna beslut och så. Lägger ord i munnen på dig om jag sammanfattar det lite så? Jo, men så är det, absolut. Ja. De har aldrig pushat mig och de har alltid stöttat mig. Och liksom, även idag efter varje match får jag ett sms vad de tyckte om matchen och på ett bra sätt. Och, ja, de är alltid där för en. Liksom. Mm.